chansen. Ja, det är bra gjort. Ja, han skjuter! Det är mål! Han gör mål för Halmstad! HBK kommer att spela allsvenskt nästa säsong. Det blev bara ett år nere i Superettan för Halmstad. Efter ett dramatiskt kval stod det klart. 2017 spelas det återigen allsvensk fotboll på klassiska Örjansvall. Jag vet inte vad jag säger. Ja! Inför återkomsten är stora delar av truppen intakt och Janne Jönssons mannar hoppas nu slippa byta serie för tredje gången på lika många år. Den här gången går Haksabanovic i djupled och han petar fram den. Han har med sig två spelare, men han gör det på egen hand. Och titta så vad han gör det! Fredrik Olsson ur Tveter. Tveter med klackspark. Titta mot honom igen. Titta målet! Vad är det frågan om Korgansvall? Ja, det handlar om Halmstad bollklubb tillbaka i Allsvenskan. Välkommen upp, Ivo Pekalski och Janne Jönsson. Tack, tack. Ja, favoriter i Superettan i fjol, men det var med nöd och näppe, Janne. Hur var det där? Jag fick ju besöka ett omklädningsrum på slutet. Det var ju nästan lite överraskande mot slutet att ni tog den där platsen. Ja, och sådär stor favorit kände vi väl inte själva då. Men du ska ändå leva med det och du ska acceptera det och du ska nästan tycka om det. Och då bäddade vi ju Linus till ett kval då. Så om vi tar lite snabbt tillbaka där, så var det en vår där vi var duktiga på att vinna fotbollsmatch. Vi var inte så mycket bättre motståndare, men det räckte med soppa så var vi effektiva. Vi summerade säsongen med att hålla nollan 15 gånger, allra mest under våren. Vi blev nog lite bättre spelmässigt, det man önskar och det alla önskar, att ha bollen och äga den och utveckla ett eget spel. Det blev vi bättre på under hösten, men vi blev sämre på att vinna, så blev det en kvalplats. Men vi tittade lite på, vi konstaterade att vi hade hållit nollan 15 gånger. För jag ville mer och några till ville mer, så vi blev nästan lite negativa i omklädningsrummet emellanåt. Men vi tittade på några av de bilderna eller de målen vi hade gjort, så kändes det rätt så bra att gå in i kvalet då. Och fick två matchbilder där som vi tyckte vi träffade med. Och så hade vi lite tur och marginaler eller fick till det i slutminuterna på Olympia då. Ni har ju en ung spelare som hela bygden pratar om och många andra också. Haksabanovic håller på att bli proffs här. Hur viktigt blir det för er att ha honom kvar och hur mycket har vi att vänta på honom här framöver? Ja, vi är väldigt glada för det. Det går ju lite grann i ton med vad många...